Then you have to send this picture to your niece. Take a picture and send it to your niece. Now it's you opening the case. Christmas came early. No, it's video. Oh, so give me and you go and open the case. It's the red one. I got the red one. Go on, go on. Vänta, jag gillar ryggen. Jan, help him, help him. Jag såg det. Det kan jag ställa den här som mig. Put it directly on the rack. No, I want to check it, the weight, the upside down. Jan, Yes, help him. yes, Jan, yes, help him. yes. Jan, help him. Oh, he managed. Oh, that looks awesome. Eunice, you made it great. That looks really, really fantastic. Where are the tubes? I have them there. Open the tubes. Men det måste jag ha. Här får du för att hålla i rören. Så du inte får fett för dem, för då kan de... Knäckebröd. Where's your wife? She's coming 5 o'clock. Hi. Hello. Hello. How is it? Fine. Hungry. Your beard. Sometimes comes, sometimes goes. How are you? For him, he's advanced But Christmas is she really hungry? because he's allowed to open the Kronzilla. Take a drink and chicken rags because it's How are you? okay. It was not a salad. Okay. Good trip.
The problem at all. Searching for the hotel. Okay. Walking around. I'm using my phantom. Is it too? Looking for a way to go with your car. I was 200 meters from the hotel and I couldn't find it. I don't want to be on Facebook. You are not going. No? It's I don't know. She's hungry. She wants to eat. Yeah. Ja, jag får se. You can go down here and eat chicken breast Hi. inside. okay. How's your baby? Fantastic. Later on I show you some pictures. Mm-hmm. Du klagar för att man inte ringer, så ringer man och så Ja. svarar du inte. Din kille. Premiär i Sverige. Och för satan. Ja men det här har funnits förr va? Ja, ja. Men inte den första? Inte den här. Det här är Lundåstraf och grejer. Ja, ja. Okej. Lundahl är ju död. Gubben ja. Ja. Sönerna som Ja, gör. ja. Nej. Alltså, är det du som har på här nu? Va? Ja, jo. Eller? Jo, det är det. Jaha. Därför jag fick det förra veckan, men det var officiellt idag. Jaha. Så det var Robert Grunstad som hade förut. Ja, innan det så det väl Larry som hade det va? Nej, Kenneth Englund. Men han började bli så år. Ja, Kenneth hade det. Ja, Ja, just och det. innan han så var det PL-AV. Ja, precis. Innan han var det PL av Ja. Men Kenneth hade det länge. Ja, så du har varit och förhandlat själv med vår lilla vän. Stand in the back of it. Stand in the back. Inga problem med den andra karln. Ja, ja. Med den här karln som står här. Ja, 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 ja. Han var hämtad. Jaha, okej. Och med glädje så